What's going on here? Nej, du måste ha handen lite mer så. Så som en... Och sen... Ja, lite svår ut. Lite kåt, jag vet inte. Så en riktig såhär skräcktavla. Åh, oh, jävlar! Där var det. Jag var helt... Jag snackade med tavlan så jag... Men gud vad mysigt! Oh. Spilt bomb! Volleyball. Bra! Oh, läskigt! Oh, jävlar! Fy fan! Där hade jag trott att jag skulle bryta ryggen. Det var jätteskönt. Oh, hur lång tid tog det att komma hit? Säkert en kvart. Typ 2 minuter. Vilken hike vi gjorde, hörni. 60 steg. 60 steg. Bra på farten. Om vi lägger på den nu. Aha. Här händer. Här händer. Här händer. Här händer. Nu släpper också. Oj, akta läppen. Vad händer här då? Eller, titta. Har du rätt att Jessica två gånger i huvudet förut? Cheese. Anto, trigger. Ja, inte påsk men jul. Ja, och så du, saken du äter vid där man sitter. Ja, julbord. Ja. Och en lurvig liten vän. Hundvalp som bor med dig. Som är din. Vad kallas den? En husdjur. Ja. Jag bara, en liten gubbe. Och en stor mask som bits. Orm. Ja, ormar som bits. Som huggorm! Ja! Kör! Fläskhuset! Nej men där de som producerar fläsk bor i deras lilla hus. Grisia! Grisia! Fläskhuset! Män som ska gifta sig har en sån här fest. Stopp! Skit. Svensexa. Jag bara, fläskhuset! Det är fan bra! Och de här äter man, de är snurrade och har pärlsocker på sig. Små bakade saker. Nej, snurrade. Har en hel egen dag. Kringlor? Nej. Kanelbullens dag? Ja, det första dagen. Kanelbulle? Ja. Snurrade. Och du studsar den här och kastar den i en korg. En basketboll? Ja. Du sätter i såna här för att saker ska fungera. Batteri? Ja. Sjunga det här till ett litet barn för att de ska somna. Vaggvisa. Hoppar upp i... Wow. Wow, wow, wow. Show us. Du måste ha med i profil. Ja, hörni, jag kommer tillbaka. Jag måste in och värma arslet snabbt. Börja. Ja. Happy bunny. Du har gjort det så många år så lite. Nej, jag gjorde det en gång. Man sätter den i kina. Mm. Chubby bunny. Jag tror att Lisa kommer förlora. Shabby bunny. Jag försöker. För de kommer bli så jävla äckliga till slut. Man slickar på den så blir det shabby bunny. Jaha. Men det var ju barnbärt. Shabby bunny.
välja. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Vem är domare? Ja, men det är alla. Hur är man då? Jag kan inte säga. Vad vet du? Chubby Bunny? Chubby Bunny? Oj. Chubby Bunny. Jävla bra stämma. Jag måste... Chubby Bunny. Jessica som forskar. De blir mycket klart. Det är ju spännande. Mina går sönder. Det är skitdå. Mina går sönder. Kör nu. Chubby Bunny. Nu är det jobbigt alltså. Det är det han gör. Sug. Den åkte ju ut. Chubby Bunny. Bra Emma, din mun är jätteplatsfull. Chubby Bunny. Bra. Fan vad bra det var så här. Hon kom ju innan. Hon har lite sukruka mun. Hur många har du? Och det här kommer att fastna. Kör! Nu kör jag. Oj, nu kör jag. Chubby Bunny. Ja. Okay. En till, hon kör på här. Ja, Emma. Så sett i mitten, då går det ju inte. Så vet du vad? Det var lite. Vi var grymliga. Vart är vi nu då? Ingen aning. Eller? Rast, lax, å. Foodstop. Emma har rymt. Emma har druckit kaffe och två nocco idag. Du är så fin kompis. Det blir Burger King. Det blir magiska under. Oförglömliga stunder. Om du get bort med mig. Känner din puss en pumpa. Och fem och sex. Sexy och sju. Och åtta. Rör din kropp. Och hoppa nu. Sitter du blir du tjock och fett. Sätt oss ta ett extra pass. Sitter du kommer din rumpa växa fast. What the fuck say. Vart är vi nu? Nu är vi på väg till Smögen. Nej, vi är i Smögen. Kungsbron. Kungshamn. Ja, ja. Kungsbron. Stockholm. Det är Götene, gumman. Är du nöjd, Jessica? Frukost klockan... Vad är klockan? 12. 12! Jag ska äta kött på okay. Jessica, du skulle köpa en sån här båt, sa du va? Vad bra. Bra har vi den nästa gång.
boat. Wait, on a boat. Rosse är sugen. Hungrig. Du är hungrig. Det här är alltid fräsigt. Nu får du äta. 9, 10, 11, 12, 27. Knäckt. Då. Ja, det här med räkorna. Jag ställde ju två skålar. Jag trodde att det var typ 4 gambas man skulle ha. Det var ju sån här jävla hög. Men gott var det. Jag har mat upp i näsborren. Det är inga kråkor där inte. Jätteskönt. Det är skönt, Emma.